man då till smörgåstårta. Jo, vi tänker prova champagne, vi tänker prova fino från Jerez. Vi kommer prova öl, vi kommer prova vitt vin från Sydafrika och Madeira Boal från 1954. Samt också Möja vodka, det vill säga snaps. Och vad kommer passa bäst? Tårtan har vi här då. Helt nygjord. Ja, vad innehåller den då? Den innehåller rom, kapris och skagenröra. Den innehåller lax och vad mer? Leverpastej, skinka. Majonnäs, massa olika röror hit och dit, grädde, crème fraîche. Lite citron. Och mittemellan då så är det bröd, vitt bröd. En ganska klassisk smörgåstårta skulle jag vilja säga. Vi börjar med favoritchampagne, Françoise Bedel, den biodynamiska kvinnan. Det är väldigt spännande att se vad som passar bäst. Ofta så kanske man får kaffe och det är ju inte så roligt tycker vi. På punkvin, vi dricker hellre alkohol. Det var inte så dumt faktiskt. Det funkar ju eftersom det är mycket skaldjur, räkor och lax och alla de här feta krämerna, så fungerar det jättebra när man har en sån här pass frisk och härlig syra. Torrt och friskt. Jag tycker det var väldigt, väldigt bra. Det passar jättebra. Bättre än jag trodde faktiskt. Nu ska vi prova också en väldigt syrarik öl, Saison du Pont. Och det är en öl som är spontanjäst. Och de har ju ofta den här höga syran. Den där är inte så syrlig. Nej. Jag trodde att all den här... Nej. Från Belgien då såklart. Brasserie du Pont. Den var inte så syrlig. Nej. Den var väldigt maltig och rund. En lager. Och den funkar jättebra till. Ja, fast champagne var bättre. Champagne var bättre med den här friska syran. Så kommer Fino. Och är den lätta sherryn som inte har lagrats oxidativt. Det var jättebra. Det är alltid. Ja men sherry. Passar till allt. Alltså torr sherry, Fino, Manzanilla passar ju faktiskt till vad som helst. Svensk husmanskost, tapas, vad som helst. Ost. Ja, helt perfekt. Passar skitbra. Alltså det blev balans. Det blev verkligen balans mellan drycken och maten. Och med tanke på priset, om man nu vill spara på ekonomin när det gäller begravningen, så är ju priset väldigt bra jämfört med champagne. Och så är det ju hög alkohol, det är starkvin, så att folk behöver inte dricka så mycket. Det kan vara bra om man vill vara lite ekonomisk. Nu provar vi ett vitt vin här från Sydafrika. Den här heter Rodera och är från 2009. Sydafrika, som vi provade ett annat avsnitt, och Sydafrika som sagt, etta på 10 topplistan när det gäller Systembolagets försäljning. Det var alldeles bäst. Man tycker att vita viner ska passa till skaldjur och sånt, men det gör inte det. Speciellt inte om det inte har någon syra. Och helst inte ekfat, det är inte så bra. Men man måste ju alltid prova sig fram för att verkligen få ett facit. Det går inte bara att sitta teoretiskt. Nej, det här kan vi begrava. Nej. Det blev inte bra. Nej. Nej. Då går vi över på Madeira, ett annat starkvin, och det här är från 1954. Väldigt bra årgång. En Boal, det vill säga den näst sötaste Madeiran från Blandis. Sådär. Tårtan försvann. Vi har lite snaps kvar då. Nu går det inte att blanda det här med... Vi kan ta samma glas kanske. I Stockholms skärgård så tillverkas den här taffelbränning. Helt fantastiskt. Från örter där, färska örter. Så det är inga extrakt och tjafs, utan det är verkligen fantastiskt bra, hög kvalitet.
Brännvin, hög alkohol mot den här fettman i alla krämer. Kan jag tänka mig. Det kommer något helt annat. Det var mycket lakrits. Fänkål. Väldigt fänkålig. Stjärnanis. Funkar absolut. Men som sagt, på begravningar kanske är mycket gamla tanter och farbröder och sådär. De kanske blir lite förpackade om man tar den här starka, jag vet inte. Ja, mitt tips tycker jag faktiskt finon. Absolut. Bra budget, den får faktiskt 5 poäng av mig. Och champagnen kommer på en god andra plats, 4 poäng. Och vad säger Adolf? Tvärtom. Tvärtom. Champagne 5. Mm. Fino 4. Öl 3. Ja. Nej, ja. Snaps 3,5. Öl 3. Den vita och madeiran kan vi tyvärr ta bort. Drick madeira, det är helt fantastiskt. Men inte till smörgåstårta. Och det här tycker jag att vi avslutar och avrundar då.